Cocker spaniel är en hundras från Storbritannien. Cocken som ses i utställningar är mindre intensiv till sättet och har längre päls och mer extrem kroppsbyggnad. Rasen har framförallt funnit en nisch inom agility-världen och som spårhund med det. Men den förekommer också cockerel som tävling i lydnad, nyare grenar som till exempel freestyle och självklart jakt. En cocker spaniel är livlig och en energisk hund. Mycket energi. Till sättet är cocker spaniel outtröttlig, aktiv och samarbetsvillig. Men även mycket kärlig och tilliven. Den vill vara till lags och är ganska lättlärd. Men det är känd för att vara även envis och kräver en arrangerad, påhittig, bestämd och minst lika envis förare. Rasen kommer ursprungligen från England eftersom den främst användes vid morkulljakt. Engelska... Morkullejakt? Morkullejakt. Det är en fågel. Skogsfågel. Är det? Ja, som heter morkulla. Oj då. Woodcock fick det namnet cocker spaniel. Den moderna typen av cocker spaniel slog igenom i början av 1900-talet. På 1930-talet förekom det färgen vi känner idag. Vissa förändringar har skett exteriört under hela 1900-talet vad gäller typ presentation. Rasen är relativt frisk. Det finns hälsoprogram som gäller höftleder, HD, ögonsjukdomar. Med dessa förekommer inte några större utsträckning. Ögonproblem är oftast bara en skötselfråga. En vadå? Skötselfråga? Ja. Rasen är glad, sportig, välbalanserad, kompakt och kraftigt byggd. Det är en medelstor hund som är vacker och milt utseende. Pälsen är slät och silkesaktig och rasen finns i en mängd olika färger, både en- och flerfärgade. Typiskt är en medfött gladlydighet samt en ständig viftande svans. Typiskt är också ivriga rörelser, speciellt då hunden följer ett spår utan att vika för den mest oländiga terräng. Det bör trimmas ungefär varannan månad av en kunnig person eller kräv att uppfödaren visar hur det går till. Lär dig gärna sedan så du kan utföra det själv om du vill. Man klipper klor pälsen runt tassarna och runt hörselgången oftare. Kamma och borsta hunden någon gång i veckan. Regelbundna bad med föning underlättar pälsvården. Rasen är väl vänlig och tillgiven, fylld av energi och livsglädje. Nu är det min notering.